Mitt namn är Tony Johansson. Jag är humleodlare och jag är även ordförande i Svenska Humleodlarföreningen. Står just nu på Botaniska trädgården i Göteborg på en humleutställning här som är en del av 400-årsjubileet. Och jag tänkte jag skulle berätta lite om humle för er. Den här utställningen är ju en del av Göteborgs 400-årsfirande nu. Och kommer fortsätta i år men även nästa år. Och det är lite därför jag odlar humle också, för att det finns sånt värde i att odla det. Tittar man på gamla kartor så hittar man alltid humlegårdarna. De här plantorna vi har i utställningen, det är ju gamla kloner som då har samlats in från olika socknar eller byar eller städer runt omkring i Sverige. Och det tycker jag är jätteintressant att vi odlar någonting som någon annan har odlat för 300 år sedan. Ja, här står vi då med en fantastisk humleplanta, en svensk kulturhumlesort då. Det här är en svalöv E som faktiskt är förädlad någon gång på 60-talet i Sverige. Och som ni ser så är det här en ganska hög planta, det är ju rätt svårt att plocka här. Så att bästa sättet är att montera den i ett rör så man kan dra upp hela stören. Eller alternativt som en flaggstång, att man kan välta ner den. Och sen ställer man sig och plockar, helst utomhus. För det finns en del luriga ämnen i de här kottarna också. Anledningen att man plockar humle utomhus, det är ju att det finns en del sövande ämnen i kottarna. Så man blir väldigt trött om man gör det inomhus. För det är ju en sån liten gammal knep att göra en humlekudde. Man lägger ner kottarna i en kudde och så har man det i sängen. Och så ska det vara, hjälpa till då om man är lite svårt att sova. Sen finns det även östrogenliknande ämnen i humle som jag vet många vill ha till te bland annat. Som vi ser här så börjar det faktiskt komma lite humleblommor. De är inte så stora just nu men de kommer här. Och humle behöver ju inte då pollineras. Man behöver inte ha en hanblomma och en humleblomma. Det räcker med humleblommor. Det blir kottar ändå. Men det blir inga frön i de här kottarna. Vilket då är hela grejen. Sen är det svårt att odla humle? Nej, det är det inte. Det är lätt ett ogräs som man sätter in den i på sin trädgård. Men om man vill ha en optimal skörd så är den lite knixig. För den har en del svårigheter här. Det finns bladmögel, det finns mjöldagg, det finns bladlöss, det finns spinn, det finns jordloppor. Det finns lite olika larver som äter bladen också. Så att det är en liten kamp. Men en relativt lättodlad, om man inte har så stora liksom behov av att odla mängder med kottar, så är det en ganska lätt och en ganska läcker klätterväxt. Här kan vi då se, här ser man tecken på bladlös invasion faktiskt, att det är lite så rester. Men här ser vi också då en nyckelbiga, vilket inte många vet, i nymfstadie. Och den äter kopiösa mängder med bladlös. Så det är så, först kommer bladlösen och sen kommer nyttodjuren. Och det var alldeles nyss så var det ju massa nyckelbigor som flög runt här, så man vet att de gör sitt jobb just nu. Och vi står ju här bland alla de här vackra blommorna. De här är ju inte planterade av en slump, utan det finns en tanke bakom det här. Humle vill ha väldigt mycket kväve och det finns en hel del av de här blommorna som är kvävefixerande. Sen finns det också en hel del andra värden med de här blommorna. Vi pratar biologisk mångfald och vissa av de här nyttodjuren vi pratar om behöver ha lite nektar. Så att då håller man kvar nyttodjuren på samma plats så att den då kan hjälpa till när till exempel bladlössen angriper plantan. Så att väldigt trevligt när man har en sån här plantering också. Det är vackert. Man odlar inte bara för att dricka öl, man odlar för att det ska vara vackert. Ja, och här har vi då den andra ingrediensen i öl. Det tvåradiga kornet som vi kan se. Och det här då skördar man och sen mälter man det då till kornmalt som man sen då försöker koka ur så mycket maltos som möjligt då. Socker helt enkelt. Som man då kan göra öl. Så att det här är kanske den största ingrediensen i öl. Maltet.
plockat den umtåliga lilla kotten, då måste man torka den. För humlen går inte att förvara färsk, utan den måste torkas. Och det kan man göra en svamptork eller lägga den med en liten fläkt under ett nät. Och sen då rekommenderar jag vakuumpacka den för att behålla alla ämnena. Den är lite flyktig till syre. Så att det får gå ganska fort från skörd till förvaring.